Nu ska vi få till lite uträkningar här också. Vi ska kunna räkna ut arier under kurvor. Så det kallas för samband mellan derivat och integral. Men det vi egentligen ska göra det är hur räknar man ut, frågan är hur räknar man ut arien av det skuggande området. Vi tar samma kurva igen. Vi ska räkna på den så småningom. Men vi tar den som exempel. Så här, att, ja, men vi ska ta från minus 3 till 0. Förra gången kollade vi på integralen från A till B. Man sätter in funktionen eller kurvan eller ekvationen för kurvan. Dx. Och så kollar vi. Markerar vad det var som skulle ritas ut. Eller vi gjorde tvärtom. Att vi såg en kurva och så satte vi upp den här integralen. Nu ska vi fortsätta här. Med resten, hur man räknar ut det. Här kommer primitiva funktioner in. Så man tänker sig att det här är derivatan, som man kan säga. Och så sen kollar man vad fanns innan. Och skrivsättet är så här att integral med s-tecknet. Här gör vi små klamrar kan man säga. Fyrkantsklamrar. Vi hittar primitiva funktionen. Och så skriver vi gränserna här. A, B, de skriver vi på den här sidan nu. A och B. Så snett nedanför och snett ovanför. Och sen när vi hittar primitiva funktionen, då sätter vi in de här värdena. Vi börjar med B, den här övre. Sätter in i primitiva funktionen, kolla vad det blir. Minus, och så sätter in A, den nedre gränsen, i primitiva funktionen. Och så räknar ut det. Så det här skrivsättet ska vi använda nu. Så nu räknar vi på den här. Vi ska skriva uttrycket. Integralen för skuggande områdets area och bestämma arean med primitiva funktioner. Så nu ska vi se hur det blev här. Vi sätter upp den först. Integralen från minus 3 till 0. X upphöjt till 2. Dx. Där känner vi igen. Det gjorde vi förra gången också. Och vad skulle man göra sen? Sen skulle man göra en sån där. Och så ska vi hitta primitiva funktionen till den där. Och då var det ju så att vi skulle öka den med 1, så det blev 3. Sen skulle vi dela med samma siffra uppe. Så sådär, då har vi primitiva funktionen till den där. Och så göra så. Och så skriva minus 3 här. Och 0 här. Och sen skulle vi sätta in den övre gränsen. Så vi sätter in 0 här. 0 upphöjt till 3 delat till 3. Så nu har vi satt in 0 där. Minus. Skulle vi sätta in den nedre gränsen. Och det var minus 3. Minus 3 upphöjt till 3 delat till 3. Och så räknar vi för att se vad det blir det här. 0 upphöjt till 3 är 0 delat till 3 är 0. Så vi får 0 minus. Minus 3 upphöjt till 3. Ett minustal upphöjt till 3. Det blir ett minustal. Och 3 upphöjt till 3. 3 gånger 3 är 9. Gånger 3 är 27. Får använda räknare såklart om man vill. Och dela till 3. Och så kollar vi vad blir det där. 27 delat till 3. Det blir, vi har 0 minus, minus 9. Och 0 minus minus 9. Vi har 0 plus 9. Och vi får 9. Och om vi ska räkna ut area. Om man ska räkna ut area för någonting. Och vi har i ett koordinatsystem så kallas det för area-enheter. Så kan det vara möjligt det här att arean av det här är 9. Om vi bara höftar lite grann så här. 9, den går upp till 9 här. Och den är 3 bred. Så hela det här skulle ju vara 27. Så kan det vara en tredjedel av det här. Ja, det kan nog kanske stämma. Så det verkar rimligt. Så nu har vi lärt oss hur man räknar ut arean under kurvor med hjälp av primitiva funktioner.